En 90-årig epok har nu gått i graven. Men hur började hela egentligen? Ja, det började så att min farfar, som är född och uppvuxen i Vårgårda, han fick till sin kännedom veta att det var en såg till salu här nere. Och tillsammans med en kompanjon så köpte han sågen, som han då lät bygga om till en kvarn. Det fanns ju då en kvarn i Vårgårda där han hade sett hur det gick till att göra havregryn. Och där fick han säkert den inspiration han behövde. Till att börja med så var ju det en krosskvarn. Man krossade alltså havrekärnan. Det fanns inte någon ångpanna som hjälpte till med att värma upp havrekärnan. Det fanns då också en såg och det fanns en benstamp. Det vill säga att man lät bönderna köra hit sitt slaktavfall och så stampade man de här benen och fick ett benmjöl som man då använde som gödning. Det brände för farfar, han hade otur här i början. Kvarnen som var då byggd av trä, den brann ner 2 gånger. Och den byggdes sedan upp i tegel kring 1910. Och det är i den byggnaden som jag nu står. Den drevs då av farfar med hjälp av mjölare och av ett par man anställda och som sedermera sina söner. Farfar fick stor familj och hade god hjälp av alla sina barn. Och det var också hans söner, varav den äldste Olof var min far. Och han tog över kvarnen här efter det att farfar hade avlidit 1954. Pappa drev kvarnen med hjälp av anställd mjölnare och kvarnarbetare. Och efter det att jag hade gjort min militärtjänst 1962 så började jag också att arbeta här. 1978 sedan tog jag över kvarnen efter min far. Och tillsammans då så drev vi kvarnen tills han dog 1984. Och de sista åren nu så drev jag det med en man som var deltidsanställd här. Och idag så känns det givetvis vemodigt att i sista gången få ha gjort havregryn här i den kvarn som nu både far och farfar och numera då jag själv äger. Kvarnen kommer alltså att övergå i kommunal ägo från årsskiftet 1987-88. Det blev alltså inte någon fjärde generation hilleforsare som tog över Hillefors grynkvarn. Men det är ändå min förhoppning att min dotter Sara och kanske även hennes barn en gång ska få vara med om att se hur det går till att göra havregryn.